Hej och välkomna allihopa till episod 4 av Vägen till Cristiano Ronaldo. Det är den här serien som jag försöker samla till att få Cristiano Ronaldo. Och framför oss så kan vi se att vi har en ny spelare som vi ska välkomna till vårt Serie A-lag. Det är ingen annan än Khedira. Det här Squadbuilder Challenge, den här flashback. Och det ser ut som ett fantastiskt kort. Jag tänkte att han får vara en... han kommer nog säkert vara en riktig beast på mitt italienska Serie A-lag. Så den här episoden kommer vara jag som spelar in då matcherna. Tyvärr ingen live commentary. Jag spelar in de här faktiskt på tider som jag inte borde liksom skrika. Och vid tre separata tillfällen. Så jag spelar en hel del matcher i den här episoden. Och vi ska se hur det går för oss i den här episoden. Och först och främst vill jag bara säga att Khedira, han är riktigt, riktigt bra CDM. För er som inte har gjort den här squadbuilding challenge eller vill testa honom, han är riktigt, riktigt bra. Helt klart den bästa CDM som jag har spelat mot. Men vi ser vår första match, vi förlorar. Vi spelar mot den här killen nu i andra matchen. Och vilket fantastiskt lag han har. Ja, det måste vara det dyraste laget jag har sett i alla fall. Och ja, det är inte lätt i division 3 kan jag ju säga. Jag får ett väldigt bra läge här för att chippa. Jag misslyckas, sen får Dybala upp ett mål. Och jag fattar inte hur dåligt jag gör det där. Och därför så ligger vi fortfarande under. Vi har fortfarande inte gjort något mål. Matchen slutar 2-0 till honom. Försöker försvara ihjäl mig utan att det går. Khedira får fram, liksom oftast vara den som jobbar mest i mitt lag. Och brukar få den högsta matchrating. Så han gör ett väldigt bra jobb. Men tyvärr är jag lite för dålig på att anfalla. Så vi går in med de två första matcherna i den här episoden med två förluster. Tredje matchen. Så börjar motståndaren bra, lägger in 1-0. Och han är riktigt bra på inlägg. Och ni ser det där fina inlägget från Griezmann till vem det nu är, Dembele kanske. Och han gör det 2 för honom. Men vi kommer tillbaka med Dybala här, 2-1. Men återigen, alltså jag fattar inte. Han sätter mål på typ allt han gör, inlägg efter inlägg. Och allt går in. Det ser väldigt fint ut. Jag fattar inte hur han gör det där. Men han gör 4 mål och vi kommer tillbaka med ett mål från Zlatan. Men återigen, kolla in. Självklart, fint inlägg. Och det är ingenting jag kan göra åt. Jag fattar inte hur... Det ser så lätt ut för honom. Och han liksom köttar sönder mig. Det finns ingenting jag kan göra. Jag gör mitt absolut bästa. Han får liksom 7 mål. Som går på... 7 skott, förlåt, som går på mål. Och alla blev ett mål. Så det är helt otroligt att... Ja, jag blev riktigt arg på min målvakt där. Så jag tänkte, nej, vi gör ett nytt lag. Vi byggde det här. Tyska laget, hybrid med mitt Serie A-lag. Och framförallt vill jag prova Emre Can där tillsammans med Khedira. Han ser ut att vara en riktigt, riktigt bra CM / CDM. Och sen så vill jag ju byta målvakt. Och jag hade han där målvakten från Leipzig. Och han är ju upp till 5 rated. Jag tänkte han kanske är bra, bättre än den här italienska målvakten som jag har, som jag knappt ens vet namnet på. Och vi börjar den här matchen i alla fall, vilket är en helt annan dag, med 1-0, och det är från Haaland. Och jag måste bara visa här, kolla vad fint det här ser ut. Khedira ger hela sitt liv för att försöka blocka den bollen. Jag tyckte det var bara fint, jag har aldrig sett det. Men det finns ingen chans att göra, finns ingen chans att försöka hålla den där nollan. För han kommer tillbaka, Dybala gör det riktigt fint här med att dribbla, men jag kunde inte få iväg ett skott. Riktigt irriterande, men det står 1-1. Och han får en hörna här och det är klart att han gör mål. Det är så irriterande när det är folk i mål på hörnor. Och det är ingenting jag kan göra åt. Vad ska jag göra liksom? Men kolla in det här målet från honom. Alltså jag fattar inte. Det känns som jag bröt bollen 58 gånger där liksom. Men det är ingenting jag kan göra något åt. Zlatan med ett bra läge där. Men lyckades inte få tag på den. Och sista chansen för matchen var det där från honom. Och han tar hem där 3-1. Och vi bara sjunker. I vår division 3 rating. Och det är inte bra, för under 1500 så går man in i division 4. Ni såg där att jag bytte till en annan högerback. För jag tänkte att det måste vara han som är felet. Den är Parvard från Bayern München. Och vi började den här matchen med att Haaland inte får en straff efter det här. Hur? Det är ju jättekonstigt. Han träffar inte alls bollen. Och jag fattar inte att det inte är ett mål. Och sen så får jag i alla fall ett turmål tillbaka. Bollen på något sätt slutar tillbaka till Haaland, eller Haaland, vad jag ska kalla honom. Och vi leder 1-0. Men han kommer tillbaka direkt med sin Salah. Och jag hatar Salah. Han är så jobbig. Han är för snabb, han är för OP i det här spelet.
Och jag tycker inte ens att han är så OP i verkligheten, helt ärligt talat. Men det spelar ingen roll, det där är en helt annan femma som vi kan prata om. Men kolla in honom, han köttar sönder mig. Även hans höger fot, han skjuter stenhårt. Och det blir alltså 3-2 till honom just nu. Här får jag ett bra läge, men han räddar den nästan på mållinjen där. Och vi förlorar den här matchen med 3-2, även när jag tyckte att jag spelade en bättre match. Men man kan vara hur sur som helst, det är inget jag kan göra åt. Och vi ser här, jag sjunker ytterligare i division 3. Jag tänker nej, förlorar jag denna matchen så åker jag ut till division 3. Och så kommer jag tillbaka, eller så kommer jag till division 4. Och det vill jag inte, jag vill stanna i division 3. Och helst liksom öka upp. Jag får ett skott där med Zlatan, jag skjuter bara för att hoppas att den studsar tillbaka till någon. Men det gör den inte, men vi får ett mål här efter en inspelning till Zlatan. Och Zlatan gör inga misstag. Och vi har ett fint samarbete mellan Zlatan och Haaland här. Och det är klart, Zlatan sätter den, han gör som sagt inga misstag. 2-0, knappt några highlights under hela matchen. Men sen under slutet av matchen, Zlatan kommer tillbaka med ett hattrick. Och han håller vår division 3 dröm vid liv. Och den här killen kan absolut inte komma tillbaka nu i slutet. Och det gör att Zlatan får högsta betyget med Khedira näst högsta betyget. Han är ju den bästa CDM jag har spelat med hittills. Alltså fantastiskt, fantastiskt CDM. Och det gör att vi får plus 26 i skill rating för division 3. För att vi ska behålla oss kvar där. Och vi får en del packs. Och vi börjar med att få det här silver inform helt... ingenting egentligen i det här packet. Vi får in gäster där, synd att en sån legend inte har så bra stats. Och sen har vi en del packs att öppna här. Och ja, vi fick Hamsik, inte den bästa spelaren, men ja, det är väl honom som vi fick. Och sen så fick jag kolla här vem jag packar. Jag trodde jag skulle packa vad heter han? Hazard. Och det var Belgien, left wing, jag trodde det skulle vara Hazard. Och så får jag någon konstig team of the week, helt okänd för mig, helt värdelös, och de är obytbara, untradable, så jag kan inte byta dem här eller sälja de här spelarna. Men det gör inget, jag har Mertens i alla fall där, han kan ju komma in i mitt Serie A-lag, för jag har inga pengar. Jag har ett dåligt, jag tycker jag har ett dåligt en dålig försvarslinje. Jag vill ha tillbaka egentligen Koulibaly eller Chiellini, för de var fantastiskt bra för mig, och även Donnarumma som målvakt. I alla fall, vi går in i den här matchen. Och vi började en riktigt bra med Rebic som sätter in ett mål från riktigt långt håll. Sen byter jag tillbaka faktiskt bort honom, och sen har jag hittat en annan spelare, Marega. Om ni inte känner till honom, alltså googla honom på Foothead eller någonting. Han är en striker med typ 89 i pace, han är 1,89 lång och har physical på 90. Alltså 90, det betyder, det är typ en snabb Zlatan. Han är riktigt stark och riktigt stor och riktigt snabb. Vad vill man ha mer än det? Tyvärr bara 3 star weak foot. Så det är väl det som är lite dåligt med honom. Men annars är han ju typ fantastisk. Kolla här vad stark han är. Han får en bra djupledboll här. Men tyvärr, jag skjuter med hans vänsterfot. Och det där kunde ha blivit ett mål, men det blir det inte. Det var riktigt segt. Men annars så har vi ändå spelat bra i denna matchen, och vi spelar 3-3 egentligen nu i 64 minuten. Och det är Marega som lägger in bollen här i 76 minuten, och han lägger in den till ingen annan än Zlatan. Så vi har två tjockisar där på topp, både Zlatan och Marega. Riktigt, riktigt giftigt par. Båda riktigt tjocka, båda bra anfallare. Marega som är den snabbare killen här. Denna matchen gör att vi vinner. Vi får ytterligare poäng i division 3. Riktigt, riktigt bra, för vi behöver hålla oss kvar där. Och sen så spelar vi sista matchen för den här episoden. Och vi börjar matchen här med att, Buffon gör en väldigt bra räddning. Och domaren blåser straff för det där. Hur är det där straff? Jag kan inte fatta. Värdelöst av domaren och EA, och det gör att han får 1-0 efter den här straffen, och vi måste jobba tillbaka från underläge. Och det är riktigt segt att jobba alltid från underläge, man blir inte stressad, man gör misstag. Och han får ett väldigt bra läge här med Depay som han missar. Vi försöker kriga som sagt, vi ger inte upp, och vi skjuter där på målvakten, hoppades kanske på någon retur eller någonting. För det var väldigt svårt att komma förbi försvaret. Buffon med en riktigt bra räddning här, några centimeter kunde det ha blivit ett mål till. Inga fler höjdpunkter, men 84 minut får vi en riktigt bra chans. Tyvärr studsade den där inte mot oss, och vi faktiskt förlorar den här matchen. Riktigt, riktigt irriterande. Särskilt av den där straffen, som det inte borde varit en straff, det tycker jag absolut inte. Men det är inget att göra åt, vi har alltså vi är fortfarande kvar i division 3, vi har lyckats hålla oss kvar.
Och vid sidan av det här spelar jag även squad battle, så jag får lite poäng och coins. Men all online matcher spelar jag in och spelar upp och lägger det på YouTube då. Så det var egentligen allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om det. Lämna gärna en like, lämna gärna en kommentar. Så kommer vi synas i nästa episod. Och då kommer vi ha en del mer coins som vi kan hantera vårt lag med och fixa det så att vi kan vinna fler matcher. Jag hoppas att vi syns där. Ha det gött allihopa.